Hej! I det här klippet så tänkte jag försöka använda mig av de enda fysiska bitcoinmynt som jag har. Jag har tagit hjälp av en hemsida som visar att de är aktiva och så fanns det en YouTube-video som visade hur man gör, fast det här är en väldigt gammal video. Så här matar de in det på Mt. Gox och det tänker nog inte jag göra. Men däremot så hittade jag att det skulle finnas möjlighet även att använda Armory och importera en sån här nyckel. Så att det ska bli spännande att se om det här funkar eller inte. Jag har aldrig testat att importera såna här nycklar förut. De är i något typ av miniformat. Det som verkade svårast var just att komma åt själva den här filmen, att få loss den. Så det ska bli spännande att se. Även på videon verkade det vara ganska svårt. De här har ju suttit här ytterligare några år och fastnat riktigt ordentligt. Så det är inte helt lätt att få bort dem. Men på baksidan av den här sitter då några siffror i mitten och bokstäver. Och det är en miniformat på själva koden. Och man kan utan att bryta den se vissa, ska vi se vad det står. GSO tror jag. Då kan man se till exempel att den här är en 0,5 bitcoin mynt. Den är aktiv. Kan jag klicka upp den så har jag den kvar. Den har alltså inte använts eller förbrukats än. Och där har vi en bitcoin på den. Så har den där 0,5 bitcoin och den där på en bitcoin. På den här hemsidan har jag märkt till att man kunde se också hur många som är förbrukade och finns kvar generellt sett. Då finns det ju faktiskt ända upp till 1000 bitcoin bars. Måste ju vara. Ja, jag tycker det är läskigt att ha de här 1,5 bitcoin och tänker därför ja, lösa in dem. Men det sitter alltså två stycken personer någonstans i världen och fortfarande har guldtackor innehållande då sån här kod med 1000 bitcoin. Och en som har 550 stycken oöppnade eller oförbrukade med 100 bitcoin. Jag blev erbjuden att köpa en 100 bitcoin sån här tacka som var förbrukad. Men bara för att det är en häftig grej att ha. Men tackade nej till det vid det tillfället. Vi får se om det dyker upp igen. Jag tänker jag börjar med. Ska vi börja med den som kanske är lite mindre. Den som är en halv bitcoin. Jag tänkte använda en vanlig kniv. Det var det de använde i den här videon tror jag. En liten. Och det ser enkelt ut. Men. Ja. Se om man kan se. Så där ser det väl ut när. Vi gör ett försök helt enkelt. Försöka få tag på den här filmen. Se, men den börjar i varje fall komma loss. Jo då. Sådär, själva myntet innehåller ingen information på
baksidan eller så. Det är ju bara det här som blir kvar när man tar loss klisterlappen. Det, själva koden står på baksidan här. Nu har jag så dålig kamera så att ni inte kommer se det, och det är ju bra. Och sen kommer jag dessutom flytta över det här på en annan adress innan jag släpper videon. Så att ni kan sluta försöka tolka de här siffrorna och bokstäverna. Jag går på den andra på en gång. Så har vi det momentet klart. Man får så att säga försöka få knivbladet. Det var faktiskt enklare än vad jag trodde när man väl började få loss lite grann, så sitter den faktiskt riktigt. Så sådär. Om ni ser, jo. Och där har vi en tom eller förbrukad en bitcoins mynt och koden till den. I nästa steg, det här blir ju spännande att se om det här funkar eller inte, för det här guiderna och allting var väldigt, väldigt gamla. Det var från tiden då man som sagt löste in de här koderna på Mt. Gox hemsida. Så jag har inte sett någon guide eller video där de faktiskt läser in den här i Armory, i den plånboken. Det stod någonstans att det inte gick att läsa in dem i direkt in i den vanliga fullnoden. Om det hade gått så hade jag gjort det. Nu har jag inte för sig testat, men jag kör vidare med Armory som det stod att man skulle kunna använda. Jag väljer att använda import these addresses to your wallet. Ska vi se. Och så tar vi okej och ser vad som händer. Just en passphrase för att låsa upp plånboken. Hoppas jag kommer ihåg den nu då. Ta den andra också för säkerhets skull, när vi ändå håller på, och sen får vi se vad som egentligen funkade eller inte funkade. Help av alla platser. Balance of your wallets. Så tar vi och stänger ner den. Och det brukar inte funka så bra, har jag märkt. Jag vet inte om det är på grund av... Så, jo då, den här gången klarar den. Testar vi att dra igång Bitcoin Armory. Håller vi tummarna. Scanning transaction history.
11 timmar, det känns ju inte helt rimligt. 5 timmar. Får se om det fortsätter minska så snabbt så kanske det här går bra, men jag kommer inte göra en 11 timmars video i varje fall. 3 timmar. I terminalfönstret får man lite mer. Jag kan ju dra in den så. Verkar som den här faktiskt kan ta en stund, för nu de första 11 timmarna ner till 53 minuter gick väldigt snabbt, men nu minskar den bara med minuter åt gången. Så frågan är om jag gör så att jag pausar videon här och sen så slår jag igång den igen när det bara är några minuter kvar. Yes, vi börjar närma oss. Jag kör en liten update vad som har gjorts. Jag har förbrukat 2 stycken mynt, ett som är på en bitcoin och ett som är på en halv bitcoin. På baksidan av dem sitter en klisterlapp som jag har pillat bort med hjälp av en vanlig kniv och skrivit in de 2 koder som står på baksidan av den lappen i Bitcoin Armory. Och sen startat om plånboken med en rescan så att den har skannat om hela blockkedjan efter balanser på de adresser som förhoppningsvis lästs in. Men nu är vi på 569 000 och det är bara 570 444 just nu. Så nu verkar den gå in i att, ska vi se, resolving TX hashes 1,5 BTC finns nu i balansen. Så det verkar ha gått vägen faktiskt. Ska vi se. Ja, precis. Då är det redo att överföras till en annan adress. Efter mycket om och men så har jag fått det att fungera. Jag vet inte om ni la märke till det tidigare, men det stod längst ner i fönstret här nere så stod det att den inte hade koppling till andra noder eller att den var offline. Och efter att ha googlat lite på det och sett att den är känslig för vilka versioner man kör av kombinationen av Bitcoin Armory men också av själva Bitcoin Core eller fullnoden så tog jag hem de absolut senaste versionerna både av Bitcoin Armory och fullnoden och jag var tvungen dessutom att faktiskt flytta över hela min Bitcoin-blockkedja från en mekanisk disk till en SSD-disk för att den skulle synka i kapp sista dagarna här och sen så gick det bra att starta upp Armory och nu har den då koppling till nätverket och det ser ut att funka bättre. Ska se. Vi. Se vad det blir för avgift om man sätter manuellt sådär. Send bitcoin. På den här. Send bitcoins dit max. Testar vi igen. Och så tar vi sen och unlock. Titta. Nu är det lite bättre. Så nu har 1,5 bitcoin lämnat Armory-plånboken och det var från de här 2
fysiska mynten. Det var inte helt lätt faktiskt. Det är inte särskilt användarvänligt. Ja, det blev lite längre video än vad jag hade tänkt, men jag klipper ihop den lite grann, så hoppas jag att ni fick några ledtrådar om ni har en sån här fysisk mynt, hur ni kan göra för att få tillbaka balansen från dem.